Yes, og så har vi fået fint besøg fra Sverige af Martin Østerdal, der skal tale med Henrik Palle om båden, som på dansk hedder Bed ikke om noget. Så værsgo. Er der hul igennem? Hallo? Kan I høre nu? Er der hul igennem nu? Ej, det er så irriterende. Jeg sagde ellers til dig, at de havde tjekket på det, og så har de selvfølgelig ikke tjekket på det. Jeg har jinxet det. Det må du vide alt om som tv-mand, at det er jo der er altid et eller andet, der kan gå galt, ikke? Jeg ringer lige, hvis det er her til, så kan I bruge den her til. Okay. Det virker som om, at der er, eller der er visse tekniske problemer. Martin, som kommer fra tv-branchen, har fortalt, at sådan er det altid i tv-branchen. Men så må vi jo gå håndholdt, og det kan du vel godt leve med, ikke? Okay. Men i hvert fald, tak fordi du er kommet helt fra Stockholm. Og tillykke med din tredje bog, som lige er udkommet i Sverige. Her i Danmark er det jo din første, den der hedder Bed ikke om noget, som kom for nogle år siden i Sverige, som kom sidste år i dansk oversættelse. Og jeg vil godt starte med at spørge dig om sådan, altså du har jo en lang karriere, succesfuld karriere i tv-branchen som producer og projektleder og sådan noget. Hvordan kan det være, at du lige pludselig kastet dig over og skrive kriminalromaner? Ja, det är inte riktigt så att man plötsligt bestämmer sig för att göra något annat. Jag har ju alltid skrivit och alltid velat skriva. Ända sedan jag var liten så har jag bestämt mig för att jag ska bli författare när jag blir stor. Och till slut så insåg jag att jag hade blivit stor. Så att, då var det bara att sätta igång. Okej, men alltså så... Du må have truffet et eller andet valg, altså, da du blev forfatter, fordi nu var du blevet stor. Altså, du kunne også have skrevet historiske romaner eller digte eller sådan noget. Hvordan kan det være, at det var dækkergenren, som du kastede dig over? Ja. Men jeg havde jo förmånen at växa upp under det kalla kriget, och jag studerade ju ryska på universitetet och bodde i Sankt Petersburg och i Moskva när Sovjetunionen liksom kollapsade. Och det där var en väldigt stor historisk händelse som påverkade mitt liv väldigt mycket. Och jag tror min generation påverkades väldigt mycket av att Ryssland förändrades. Så när jag väl satte mig ner och började skriva en bok så kände jag att jag måste ju skriva om det här som har varit den kanske viktigaste händelsen för min generation. För oss som har växt upp på 70-talet i Sverige och i Stockholm där Ryssland alltid har varit uppfattat som ett hot. Så att, ja. Det kan jag gott följa dig i. Alltså, och det är ju obetinget, alltså, Sovjetunionens sammanbrott och murens fall. Det var sådan ligesom et verdensbillede, altså, som jeg jo troede ville blive enden på i virkeligheden på spionroman-genren. Fordi at hvis der ikke var USA, Sovjet, hvad skulle der så ske, ikke? Men det blev det jo så ikke. Men så Rusland er jo sådan genopstået igen, kan man sige, ikke? Altså, der er et eller andet med Rusland. Hvad er det med Rusland? Ja, hvad er det med Rusland? Altså, Rusland er jo et fantastisk fascinerende land på mange sätt. Et väldigt stort land. Vi i Sverige, og jeg tror at i Danmark, så har vi et liknande förhållande til Rusland. Vi ser upp till dem på många sätt. Inte minst inom
litteratur eller kultur. Det finns ju en fantastisk kultur i Ryssland. De är väldigt duktiga inom vissa sporter, så vi tävlar ju alltid mot varandra i Sverige. Så det är alltid Sverige mot Ryssland i ishockey som är liksom årets stora match. Nej, inte alltid. Men sen finns det också det här med det ryska hotet. Och i Sverige så är det där någonting som är... ligger nerärvt i generationer. Det är liksom, Ryssland har ju alltid varit ärkefienden för Sverige. Och det är klart att när Sovjet försvann så fanns det en förhoppning om att relationen till Ryssland skulle bli en annan. Att vi skulle bli mer av partners, vi skulle ha mera turism, ett större utbyte med Ryssland. Och så var det ju ett tag under 90-talet. Då fanns det ju en öppenhet mellan Ryssland och Västeuropa som vi inte hade sett tidigare under Boris Jeltsin då, framförallt. Men sen hände ju något när Putin sen tog över, och nu ser vi ju en helt annan aggressivitet ifrån Ryssland där det gamla stormakten försöker bygga upp sina krafter igen. Fast på nya sätt. Jo, för i verkligheten så är det någon gång kunde man ju gott önska att det var det goda gamla Ryssland som vi fick tillbaka, för att dem visste man liksom vad man hade, inte? De var sån betongkommunister och lavede bilar där inte körde särskilt gott och sånt, men det här nya sån supercharged Russia är en helt annan historia, inte? Nej, men det nya Ryssland är fascinerande på många sätt. Jag vet inte om ni känner till det här begreppet Russia Inc. som man pratar om i USA mycket nu, att den ryska... Om man jämför mellan den ryska staten och kanske den danska eller svenska staten, så finns det liksom ingen skillnad mellan ett ryskt företag och den ryska staten. Därför att alla ryska företag är mer eller mindre kontrollerade av staten. Så att när du säljer, som i Stockholm till exempel, om du säljer en ö till en rysk ägare eller ett ryskt företag, så kan du inte vara säker på att det inte i själva verket är Putin eller hans krafter som har köpt den här tillgången. Och det där är ett helt nytt sorts statsskick som vi aldrig har sett förut. Och det kallas ju för Russia Inc. då, alltså på engelska. Ja, det är en ny form av krigsföring. Man brukar kalla det för hybridkrigsföring. Och ni har väl hört talas om det här, allt som hänt i USA med Trump och presidentvalet där. Det är ju bara en av många exempel på vad Ryssland håller på med idag. Jo, det är ju, alltså i verkligheten är det ju djupt paradoxalt det där har skett med Ryssland, ikke? Att den kapitalism som Ryssland liksom var antipoden till, antitesen till, ikke? Har den så konverterat till, men i en fullständig amok form, ikke? Alltså att det är verkligen sån rogue kapitalism på en helt annan måde. Det syns jag är lite sjovt, men det, vi må också hellre snacka lite om din bok, syns jag. Kan du fortælle sådan kort? Den starter ju enormt spännande, syns jag, med att det har inte gått många linjer för bum. Så sker det. Kan du lige sådan kort fortælle, hvad den handler om? Nej, men be det inte om nåd. Den börjar med en kidnappning i Sankt Petersburg. En ung kvinna, en ryska, som heter Pashi, som arbetar med att undersöka den nuvarande presidentkampanjen. Det här är alltså 1996, det första presidentvalet efter Sovjetunionens kollaps. Och Ryssland och Sankt Petersburg är väldigt mycket i en orolig tid. Så Pashi blir kidnappad och hon har en pojkvän, våran hjälte, Max Anger, som bor i Stockholm och som åker till Sankt Petersburg för att försöka hitta henne. Och samtidigt som han gör det så kommer han henne på spåren och upptäcker att hennes research i Sankt Petersburg har inte bara handlat om presidentvalet utan även om Max egen familjs förflutna. Därför det stora mysteriet i boken, det är vem är egentligen Max Anger, våran hjälte? Jo, men netop, fordi han er jo, altså, han er jo på mange måder sådan en traditionel helteskikkelse med, at han er enormt aktiv og kan kampsport og alt muligt. Men samtidig så har han jo også nogle psykologiske problemer. Altså, hvad er han for en slags mand? Altså, Max Anger, han er en sorts Jason Bourne-figur på det sättet at hans identitet er väldigt, väldigt mystisk. Han växte upp på en liten ö utanför Stockholm som heter Arholma. På den ön finns det en stor militäranläggning och den är så att säga hemlig. Men hans pappa placerades där som fosterbarn när han var liten. Och varför han gjorde det vet ingen. Så att Max stora drive, hans stora motivation är att försöka ta reda på varför hamnade min pappa på den här ön och vem är min farfar. Och det leder då tillbaka till en händelse som var
i slutet av andra världskriget när Stockholm bombades av sovjetiska bombplan. Det här är en verklig händelse som hände den 22 februari 1944. Och det är inte så många svenskar som känner till det här, men det var faktiskt ett antal bomber som föll över Stockholm i andra världskriget, och ryska bomber. Och någonstans i den där berättelsen så finns mysteriet om vem Max Angers farfar var. Alltså jag kan ju, det var det första jag tänkte, det var hans namn. Som hvis man uttalar det på engelska, det är Max Anger. Alltså att en eller annan vrede, är det bevisst eller hvordan? Nej, alltså anger betyder ju också en sorts angst eller anxiety och ånger. Och det finns ju väldigt mycket remorse och förtvivlan i hans karaktär. Han försöker komma till grund med vem han är, vem hans familj är. Och det finns en intressant parallell till det där mellan hans egen identitetssökande och det nya Rysslands identitetssökande. För det finns ju naturligtvis kopplingar mellan honom och Ryssland som även ligger i hans blodsband, som han inte riktigt är helt bekväm med, om vi säger så. Jo, men det är ju många som har sagt att kriminalromanen och spänningsromanen, det är bara underhållning. Men jag menar ju att med det spörsmål du ställer, där är det ju i verkligheten en existentiell roman. Alltså, liksom att, nu nämner du själv Born, ikke? Som ju handlar om, vem fan är jag egentligen? Vad är min historia och sånt där? Så är det också en av grunderna till att du har valt kriminalromanen, att den kan flera än en ting? Jo, men jag tycker att kriminalromanen är fantastisk på det sättet att vi kan använda den till så många olika saker. Vi kan använda den till att göra en reflektion över vårt samhälle, över vår politik. Men vi kan även ta upp filosofiska frågor, existentiella frågor som vi kanske inte annars hade kunnat nå ut med till en stor publik, så att kriminalromanen är fantastisk. Jo, men alltså, för det behöver inte att kede folk ihjäl som Jean-Paul Sartre, väl? Alltså, det kan också gå att det kan vara lite smäck på, ikke? Och så syns jag att det ger dig också en möjlighet, det bor du här med, att fortælle någon historia eller något om Ryssland som vi inte visste. Bland annat så har du ju uppträder där en viss herr Putin. Kan du säga lite om ham? Ja, nej, men jag tycker jag läste ju ryska och rysk historia på universitetet, så jag är otroligt fascinerad av Ryssland. Men det finns någonting också i det här presidentvalet 96. Jag vet inte om ni kommer ihåg Boris Jeltsin och hur det var på den tiden, men han var ju alltså totalt alkoholiserad. Han skulle ju möta Irlands presidentpar på Shannon Airport och var så full så att han inte kom ur flygplanet. Han skulle stanna en taxi i Washington mitt i natten i kalsonger och beställde en pizza. Alltså det var helt hysteriskt, och det här var liksom ledaren för världens största land som skulle gå mot demokrati. Och på något sätt så var han var ju helt uträknad i det här valet, men han lyckades ändå på något sätt vinna valet. Och det finns ju en del teorier om att det här mötet i Davos, World Economic Forum, så kom ju alla världsledarna och träffade de ryska representanterna. Men ingen ville ju prata med Jeltsin då, för han var helt uträknad. Så istället så ville alla prata med Zhuganov, som var den gamla kommunistledaren. Men någonting hände där, och det är de här oligarkerna, de första superrika ryssarna, som bestämde sig för att ta tag i de västerländska ledarna och säga: hej guys, vi måste se till så att Jeltsin vinner valet, annars blir det en återgång till Sovjet. Så han lyckades ju få, de här oligarkerna lyckades få med sig västkrafterna att satsa på Jeltsin-kampanjen, den här supersjuka gamla liksom alkoholisten egentligen. Så att, men i och med det, så det man inte visste då, det var att i den dealen som gjordes för att få Jeltsin omvald, så erbjöd man de svarta generalerna tillbaka till förhandlingsbordet. Alltså de militära generalerna hade stormaktsambitioner. Och deras kandidat att efterträda Boris Jeltsin var ju såklart Vladimir Putin. Och bara 4 år senare så stod han ju där, tämligen okänd och ung, och sa att nu tar jag över. Och de här oligarkerna som tog initiativet till det har ju sen sagt att de visste inte vad de gjorde. De har alltid ångrat att de gjorde det, för det banade vägen för Putin och det Ryssland som vi ser idag. Och det här finns med i bakgrunden till i berättelsen Be Inte Om Nådo. Nu kan jag så inte här avslutningsvis låta vara med att spöra dig om, vad tror du där vill ske? Alltså, nu har du en eminent möjlighet med dina böcker för liksom att se in i det, men vad tror du där vill ske med den roll Ryssland spelar både europeisk och globalt? Nej, men jag tror att Putin har ju varit ganska ärlig med sina ambitioner. Han har ju ett väldigt känt citat. Han sa ju det att
The collapse of the Soviet Union is the biggest geopolitical disaster of our time. Och mitt jobb är att se till så att vi förändrar det till det bättre. Så att det är ganska tydligt vad han vill göra. Han vill ju återupprätta Ryssland som en stormakt. Han vill upprätta den ryska högkulturen till en av världens ledande kulturer. Och han har kommit en lång väg med det. Du ska ha tack. Det är din bok, be inte om något. Det, man kan, det är filosofi. Det är samtidshistoria. Det är superspännande. Tack för att du kom. Och där är Martin signerar över i Bog och Idé vid Bor 4. Ikke Bor 1, 2 eller 3, Bor 4. Tack för att ni kom.